Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Två Bravo Sabotage öppnar bra. Invändigt har vi också ett 8 Hour utifrån 3 Zaira del Ronco. Galopp för nummer 4 Vegan Face. Galopp också för nummer 6 Tore Eiffel. 1-8 Hour håller ledningen mot nummer 2 Bravo Sabotage. Via tredje spår kommer 5 Dream Kåsgård. Sedan har vi nummer 3 Zaira del Ronco och 8 Konrads Massiv. Luckan är till 4 Vegan Face, 6 Tore Eiffel. 1-8 Hour leder med 5 Dream Kåsgård snett på utsidan. 500 meter efter en 10,5. I rygg på ledan finns 2 Bravo Sabotage. Utvändigt är 3 Zaira del Ronco, 5 test i 8 Konrads Massiv. Liten lucka till 4 Vegan Face och 6 Tore Eiffel. Knappa 900 meter återstår. Leder gör nummer 1, 8 Hour. Har 5 Dream Kåsgård på utsidan. Där bakom nummer 2 Bravo Sabotage och 3 Zaira del Ronco. Där bakom 8 Konrads Massiv. Sjätte hästen nummer 6 Tore Eiffel. Upp till 1000 meter efter en 11,4. Sida vid sida nummer 1, 8 Hour och 5 Dream Kåsgård. Följd av 2 Bravo Sabotage och 3 Zaira del Ronco. Där bakom nummer 8, Konrads Massiv. Det är drygt 400 meter kvar med nummer 1, 8 Hour i ledningen. Snett utvändigt finns 5 Dream Kåsgård. Då kommer angrepp i tredje spår från 3 Zaira del Ronco. Med där bakom 8, Konrads Massiv. I rygg på ledan finns 2 Bravo Sabotage. Men det är nummer 1, 8 Hour först in på upploppet. Galopp för 2 Bravo Sabotage. Det är 1-8 Hour som utmanas av 5 Dream Kåsgård. Längre ut kommer 8 Konrads Massiv. Nummer 1, 8 Hour är på väg mot segern. 1-8 Hour. Diskvalificerad häst nummer 2, Bravo Sabotage.